Ja, årets måldrottning i Motala på bollen, Venera Rexi. Ska du visa upp diplomet här? Hur många mål blev det? Ser oss i division 5? 29 mål. Det är lika mycket många som Marcusson då. Alltså det hade varit kul med 30 mål. Jaha, missar du några chanser och så eller? Ja. Vad säger du om din säsong då, om du får blicka tillbaka till 2010? Jag tycker det har varit en bra säsong. Ja. Och något speciellt mål som du kommer minnas i hela livet eller så av de här 29? Nej, inte speciellt. Kanske några chipmål, men det... Ja. Mot något speciellt lag i någon speciell match? Nej, inte direkt. Nej. Ja, jag frågar Rickard Markusson här om anbuden. Borde i Hagland, det är tredje gången han blev målkung. Du blir måldrottning. Går telefonen varm? Är det många som vill ha dig? Andra klubbar? Ja. Vad händer 2011 då? Jag tror jag stannar ett till år i Serås. Sen får vi se om jag går till Boren eller Mjölby. Boren eller Mjölby är det så? Ja. Men det, vad är det som lutar åt då? Tvåan i Boren, Mjölby, är det AI eller i Södra? AI. AI, är det trean då? Vilket lockar? Ja, jag vet inte än. Nej. Ja, ha en fortsatt trevlig kväll då. Tack så mycket.